Efter att någon form av olaga hot framför på sociala medier har Nösnäsgymnasiet valt att ha stängt under fredagen. Det framgår av en lapp som sitter på skolans entré och som mötte eleverna på morgonen. Peter Adelsohn, polisens presstalesperson, säger till Nyheter -SDO att två elever i 18-årsåldern har hämtats in till förhör men vad hoten består av, det vet han inte. Under dagen har polisen gjort en husrannsakan och tagit mobiltelefoner och datorer i beslag. Man har också genomfört förhör. Enligt uppgifter skadet skämt har eskalerat och en bild med en text om skjutning spridits i sociala medier.